Den offentliga sektorn här har ju blivit ganska mager. Det byggs inte mycket i Sverige. I Norge finns det ju mera, ja. Det är en helt annan skjuts på kulturen. Det är olika färger, men den gröna tonen är väl förhärskande. Ja, det blir ofta så när man blandar färger och så äter det sig in i borsten. Och sen så, men det lämnar aldrig borsten, utan de är rentvättade fast det inte ser så ut. Du nämnde att förr när de var av den här beskaffenheten så kunde man manipulera dem lite och ge dem en längre livslängd. Ja, det var väldigt enkelt, för att då var de limmade med vanligt lim så att säga. Nu är det plastlim så nu går det inte längre. Nej. Och det är hemskt sorgligt, för att som fattig målare och elev och ska försöka klara tillvaron med så lite pengar som möjligt, och då var det nödvändigt att komma på att man kunde liksom förlänga borsten genom att värma upp skaftet och sen så bara dra ut den med en tång en bit så mycket så att man kunde göra det. Då värmde man här och så släppte det och sen så fick man ut borsten. Så fick man helt plötsligt en ny borste. Och egentligen bättre än de alldeles nya, för att den här var redan då med rundad spets och blev mycket behagligare att arbeta med. Men sen så hittar de som sagt på det här med plast, och då har de förstört allt, hela glädjen. Så att förr så var det ju ingen sak. Så då. Och man kunde göra det både två och tre gånger så, istället för att kasta en pensel. En sån där, är den sliten så? Man formar den inte själv? Nej då, den slits av... Den slits så, ja. Ja. Och det är egentligen då de är som bäst. Mm. Mm. Det finns penslar som man kan köpa. Som ser ut så här från början. Det är en speciell sort. Och den är ungefär dubbelt så dyrt, men jag tycker att det är bättre att man slipar till den själv med sitt arbete, för att då får man rätt kurva på dem. Men det. Så de här är inte helt slut, så man kan antagligen... När jag tycker att jag är i desperat... Hur är signaturen då? En rund ring? Mm. Och så Erik. Elén. Mm, det är det. Jag tror ju inte att de här människorna som när mannen vid min sida var 23 år geniförklarade honom hade så rysligt fel. Det är nog ett geni som bor här i Fåre. Här syns det ungefär att jag jobbar med många ting. Det här är en kavalett, den har man när man skulpterar. Det där är också en kavalett, och det är dessutom en som jag köpte nere i Italien. Den är fantastisk. Och sen satellit där och ritbord där. Och. Ja, just det. En konstnär, arbetar han enbart när han känner inspiration, eller kan han disciplinera sig att arbeta 2 timmar på förmiddagen och 2 timmar på eftermiddagen? Ja, det där med inspiration är en mycket konstig grej. För jag tror att det är mest transpiration. Nej, det är direkt jobba. Bara jobba koncentrerat. Sen kommer man plötsligt in i det man håller på med, och då försvinner tid och allt annat. Det är väl kanske det då som är inspiration. Men det börjar alltid med transpiration. Det gör det, ja. Ansträngning, koncentration, försöka komma till rätta med det man vill hålla på med. Och sen föra över det som man har i sig till. Du nämnde förut att du har väldigt många idéer i ditt huvud. Ja. Det är som ett magasin där inne, man plockar fram det ena motivet efter det andra. Ja, ungefär. Vad är det som gör urvalet av det då? Det är svårt att säga. Det kan komma plötsligt, eller det kan komma så. Det var en underbar grej när jag upplevde det, och det jag så ser jag helt plötsligt alltihop för mig själv. Och så då gör jag det. Är det undermedvetna man tar till hjälp av? Ja, det är det väl helt säkert. Det är där det kommer. Jag kommer ihåg när jag gjorde den... Jag har inte den här. Nej. Jag har den i bild där. Men kartongen har jag gett bort, det vet jag. Det hänger några konstiga saker här borta. Vad är det för någonting? De här, det ser ut som... Hoppsan. Oj.
Och platsen heter Fårö. Och här bor en man som heter Erik Elvén. Välkommen till att sitta framför vår kamera, Lins. Tackar. Roligt att ha det här. Så jag vill säga det också att vi har haft ett kort samtal här. Och jag förstår mycket snabbt att det är inte bara Fårö på Gotland som rymmer stora personligheter. Det finns en här också i Fårö som ligger utanför Gamleby. Och det lär vara en nedlagd skola, men det är inte mycket kvar som tyder på det. Utan konstnären Erik Elvén har med sina händer förvandlat det här, den här gamla skolan till en fantastisk bostad, arbetsplats och rekreationsplats, kan man väl säga. Ja, det är det ju. Det... Hur kommer det sig att du hamnade i Fårö utanför Gamleby? Är du född här? Nej, jag är född i Stockholm. Det var ju kristid då, 2021. Och min far var nygift och hade svårt att få bostad, men då så var det så att hans syster hade gift sig med en lovande ung börsmäklare som hette Ponsmark och som så småningom också blev börsdirektör, vad jag förstår. Men det fanns en tom vaktmästarbostad som han kunde låna ut för några månader, och där föddes jag. Jaha. Stockholm. Mitt i Stockholm, alltså. Så mitt man kan komma. Men nu sitter du här, ja, på gränsen till Småland. Ja. Och att jag kom hit, det beror ju egentligen på att jag gjorde ett arbete tillsammans med en arkitekt. Förresten en gammal skolkamrat som, ja, nu är borta, men ja, han ville ha hjälp med att få stil på färgsättningen på både husen och entréerna för att det skulle bli lite bättre. Så att jag fick göra fyra stycken dekorativa arbeten i entréerna. Och jag hade ju då nyss kommit hem ifrån Belgien och mina studier där, så att jag var ju då helt totalt nonfigurativ. Och det tyckte han skulle passa väldigt bra i Gamleby, som han hade sett. Så att jag gjorde det, och synbarligen så var alla nöjda och glada. Så att kommunalkamrern, Gamleby var ju en egen kommun på sin tid. Kommunalkamrern, han frågade mig till slut om jag inte skulle titta på en skola som fanns uppe i skogen. Jag skulle ju ha ett visst arvode då, så tyckte de kanske att det var lämpligt att man klirade det på ett annat sätt. Men sen blev det väl inte så mycket tal om det, för att jag sa liksom, ja, om jag hade tänkt åka till Spanien för de här pengarna. Så jag, ja, men tänk på saken. Och så satt jag och tänkte på saken under vintern när jag var där nere och jobbade och skissade. Och jag hade ju gjort ungefärliga mått, och det visade sig att de stämde sig nästan på centimeter. Jag fattade inte hur jag burit mig åt, men för jag stegade bara upp alltihop, men så hade jag allt i huvudet. Ja, men det är väl sånt som man lär sig antagligen, som man inte tänker på. Så jag kom hit, och sen så köpte vi, nu fick köpa den för 21 000 kronor. Vilket år var det? Detta var 55 egentligen, 56 satt vi oss här. Mm. Vi bodde ju inte här, det var ju sommarstäder på egentligen. Mm. För att vi bodde ju i Storängen i Nacka, i Stockholm. Det är Saltsjö-Dymnes hörnet, så att säga. Och där hade jag ju då gamla målarkamrater och alltihop det här, så att det var ju en väldigt fin miljö för oss. Men så var vi här på somrarna och arbetade. Innan vi återvänder till din barndom, så vill jag bara fråga dig, att flytta från Stockholm och rätt ut på landet, det måste vara en revolution i en konstnärs själ. Blev du förändrad så till vida att... Nej, det här var... Det kom först så småningom det här. Det var ju sommarställen, så från 56 till 74 då min hustru fick lymfom. Ja. Det var ett ställe för rekreation helt enkelt? Ja. Ja, man nu kan kalla det för det, för jag jobbade ju som en myra. Ja, det vill jag antyda. Du arbetade också då? Oh ja, sen var jag ju livligt sysselsatt med att göra om alltihop. Jag hade fixat terrasser och jag vet inte. För det här var ju egentligen bara en tallbacke. Ja, det är fantastiskt plats. Så att på det sättet har jag väl gjort om allting. Det fanns några äppelträd, de finns fortfarande kvar. Och det är jag glad över, för
Men det kommer få äpplen nu för tiden, för de som odlade bin som fanns här borta, de har försvunnit. Så det kommer inga bilar. Och då kommer det här inga äpplen. Nej, precis. Det hänger ihop på något mystiskt. Ja, det gör så. Jag har aldrig begripet hur, men det gör det. Det gör det. Det är en ståndare uppe i Stilhuvudkompan. Jag har fått mig berättat att du blev geniförklarad i unga år. Men ja, alltså, jag fick... Hur kom du in på att börja måla? Jag har läst en artikel om att du började vid 4 års ålder. Ja, det stämmer alldeles riktigt. Jag var ganska ensamt med. Det var ju så att min mor dog ju väldigt tidigt. Hur gammal var du? Då var jag väl inte mer än knappt 4 år. Och det var ju en stor tragedi för mig, därför att jag satt alltid tätt in till min mor. Och när hon spelade så satt jag under flygeln liksom och bara lyssnade och så. Och den där känslan och glädjen i musiken, den finns ju kvar. Och den är ständig liksom. Så att, jag trodde väl, många trodde att jag möjligtvis skulle syssla med sånt. Men så blev det inte, för att jag liksom började forma min värld själv med kritor och pennor och grejer. Och satt då med en liten morakniv till gubbar och sånt där. Så att jag gjorde liksom... Var det din mors stöd som fick dig att börja? Och... Ja, vad jag var före 4 år, det har jag nästan inget Nej. Minne av. Men då blev jag så ensam, så det minns jag alltså. Ja. Och då... Målade du ur sorgen då, helt enkelt? Ja. Så att, men, och det är egentligen någonting som antagligen har varit väsentligt för mitt liv. På den tiden, vad skulle du bli när du blev stor? Ja, jag skulle bli det jag blev. Du skulle bli det du blev? Ja. Du skulle bli konstnär? Ja, det hade jag liksom helt klart för mig från början. Men det som räddade mig och gav mig kraft egentligen när jag var så liten, det var detta. Jag upplevde en kärlek och en sån närhet. För min hustru visste ju att, nej vad säger jag, hej stoppa då. Min mor visste att hon skulle dö, för att det var ju, det var barnsäng och det blev feber och det blev alltihop det här. Så att hon sa, det enda hon sa till mig när hon kramade mig så. Vad ska det bli av dig, min lilla pojke? Och det har jag levt med hela livet, och det ger mig styrka faktiskt. Ja, det är fantastiskt. Ja. Jag fick styrka av det. Ja. Jag visste att nu var jag ensam. Så att, jag ska nog klara mig, jag ska visa det. Ja, så blev det. Sen började skolan då, hur blev utbildningen för dig? Ja, så det blev folkskola först, och sen så blev det då Södra Latin några år. Men sen så var ju måleri som tog över då, så att jag hoppade av. Men och det var ju lite tuffa tag. Uppfostran var ju sån, så min far sa det att ska du måla så får du ta hand om dig själv. Alltså. Och så var saken, och då var det liksom bara att lämna hemmet. Måla också, jag fick lämna hemmet också. Men ja, just det. Ja. Din far tyckte inte att... Nej. Och det där, ja, det var inget krigsförklaring, utan det var närmast det att han skulle visa, för det var ju så att den äldre skulle veta bäst, och jag tyckte att jag visste bättre i alla fall. Och då blev det en clash. Det blir ju så. Och det var...